Okej, det här kortet. Ja. Det är värdefullt för en jättemycket liv. 240 HP. Och den kan ta plus skada. Typ, jag måste kolla. 90 plus 90. Det kan man ta. Wow. Vad har du för mer fått kort då? Ja, jag har ju en... Ska vi se en Megapidiotto. En EX, Pokémon EX i Megapidiotto. Wow. Nu kommer nästa kort. Lägg den lite mer. Vi ser inte. Vi ser den inte. Lägg den på de andra korten. Där, oj. Det är en Vaporeon. Snyggt kort. Har du fått några mer kort då? Den Eevee. Ja, ah, just jag det. Jag har en läkare 9-5. Ja, ah, just det. Har du fått något mer spännande kort? Oj, den där. Den är ju visat i en film. Ja. Den slåss mot Deoxys i den filmen, va? Då lägger jag ut en jättesällsynt Pokémon. Okej, spännande. Ja, där. Nej, men. Kol. En Comfy. Snyggt. Nu lägger jag ut en sån där värdefull. Det är en Pidgey. En Ariados. Det är en utvecklad Spinarak. Nu har vi en väldigt cool Pokémon, så jag har en utek och jag gillar den så mycket. Wow, Svampert, 160 HP. Var inte illa. Och här är vi. Det är upp och ner, vi ser inte vad det är. Den där, ja. Giratina. Coolt. Den har ju varit boss i Pokémon Go, tror jag. Fast vi har den inte. Så. Och kolla här. Wow. Och vi ser ett till. Sista kortet då. Som vi visar för publiken. Oj. Vad blir det nu då? Usch, en Rattata. En Alolan. Blå. Hej då.